Vissa påstår att man föds ond. Vissa påstår att man måste lära sig att älska. Vissa påstår att lycka endast är en produkt av vårt undermedvetnas rop på hjälp. Men jag påstår att precis som vårt universum är en del av multiversum, är det onda och det goda en del av våra liv. Det onda lever bakom ljuset. Det växer i mörkret tills det blivit komplett. Det är det värsta viruset. Vi måste vaccinera oss, garantera oss att vi blir lika gamla som Yoda, så att vi får skåda hur det goda alltid reser sig igen. Vi lever i en värld av orättvisa, från rikedom till svält. Liksom Kain dödade Abel är detta oacceptabelt.